Kesset. Nu kommer den här återställas så kallt tre gånger. Mm. Hallå Tord! Den kommer strax igång! Det är därför den gör så här 3-4 jävla systemkontroller. Sådär. Går man ner här också? Vi kan gå ner där vägen. Det också går så här, va? Nu kommer jag på vad jag gör för någonting. Tja!
Det är ett ljud då. Den kastar i sidled. Mm. Hallå, Tord. Du vet inte vad vi har med EKK. Tre gånger.